Hejsan. Det kom upp ett antal frågor som fick mig att lägga ihop den här väldigt, väldigt korta föreläsningen om konseller och listor i Scheme. Jag ska huvudsakligen koncentrera mig på den diagrammatiska beskrivningen på liststrukturer och konseller. Titta på det här exemplet. Vi anropar cons med två argument, 2 och 3. Vad som händer är att det skapas en konsell som har 2 som sin kardel och 3 som sin kedderdel. Och det kan man rita antingen på det sättet som är till vänster eller på det sättet som är till höger. Alltså pekarnas riktning spelar ingen roll utan det är innehållet som har betydelse. Här är ett exempel med 2 konseller. Så där ser ni att varje anrop till kons skapar en konsell. Så det första skapar en konsell som har sin kader, som en 2 som sin kardel och kedderdelen är i princip en annan konsell som pekas ut här. Och det i sin tur innehåller 2 element, 3 och 4 som kar respektive kedderdel. En mer komplicerad situation. Här har vi 2 olika strukturer. En till vänster och en till höger. Det till vänster skapar en konsell som har kar och kedder som pekar ut liknande strukturer. Där ser ni att vi har 2 instanser av konseller som innehåller 3 och 4 som kardel och kedderdel som pekas ut. Jämför det som är till vänster med det som är till höger. Där har vi en konsell som har en kardel och kedderdel som pekar ut precis samma struktur. Och för att det här ska alls vara möjligt utan att vi behöver använda tilldelning och sånt här, då måste den konsell som pekas ut på flera sätt ha ett namn. Alltså måste vi ge ett namn till det konsell som har elementen 3 och 4 som sin kar och kedderdel. Och när vi har gjort det då kan vi skapa en konsell som har en kar och kedderdel som pekar ut det. Så. Ytterligare komplicerad situation. Här ser ni att vi har en konsell som pekar på andra strukturer. Kardelen pekar ut en konsell som börjar med 1 och fortsätter. Och kedderdelen pekar ut en konsell som precis som tidigare innehåller 3 och 4. Här ser vi också att den här sista konsellen pekas ut från 2 olika håll. Och för att vi ska kunna referera till den här konsellen 2 gånger måste vi ha dess namn. För att när vi har skapat en konsell utan att namnge den, då kan vi inte komma åt den. Och därför måste vi ge den här konsellen ett namn så att vi refererar till den mer än en gång. Då får den ha namnet par igen. Och när vi har gjort det, då kan vi säga, all right, hur skapar vi då den här konsellen som vi ser i den här bilden? Okej, hur skapar vi den? Nu när vi vet att det finns en del som är delat mellan olika konseller. Par alltså. Det som är klart är att den stora strukturen skapas med hjälp av en konsell. Frågan är vad dess kar och kedder ska vara. Kedderdelen är något enklare. Den pekar ut precis samma sak som par pekar till. Så den får vara par. Kardelen däremot är lite mer komplicerad. Vad ska kardelen av konsellen som vi försöker skapa bestå av? Här ser vi
de delar som ingår i kördelen. Alltså en konstcell som börjar med ett som pekar ut en annan konstcell som har två i sin kördel, och sen fortsätter det med sista konstcellen som är samma som par. Så det här måste vi skapa, och sen måste vi se till att det här blir kvar av den stora konstcellen högst upp. Och det är så det ska se ut. Alltså, vi måste konsa ett på en konstcell som i sin tur konsar två på par. Okej. Okay. Och allt detta ingår i en konstcell som har som sin kederdel ett par. Bra. Nu till listor. En lista är egentligen en sekvens av konstceller som avslutas med en konstcell som har tomma listan som sin kederdel. Hänger ni med? En lista skapas med hjälp av lika många konstceller som antal element i listan. Så om du ser att en lista ska ha tre element, då måste du se till att det finns tre konstceller i sekvens. Och det sista ska ha nollan som sin kederdel. So far so good. Här har vi en liten lista med ett element. Och där ser ni att den består bara av en konstcell som har trea som sin kardel och tomma listan som sin kederdel. Här har vi en annan lista. Består av tre element. Varför det behövs tre konstceller för att skapa den. Ytterligare en komplikation. Tredje elementet i den här listan. Så längst, det finns två rader av konstceller. Första raden anger listan. Och sen de eventuella strukturer som hänger under listan finns längre ner. Första två elementen i den här listan är bara enkla tal. Men tredje elementet är i sig en konstcell. Och det är därför kardelen av sista elementet i listan pekar ut konstcellen som sitt innehåll. Och naturligtvis sista elementet i listan, tredje elementet, måste ha en kardel som är tomt. Så varje gång vi ska skapa en lista som säg ska ha tre element, då måste vi rita tre konstceller. Och sen börja oroa oss om vad de här konstcellernas kardel ska peka ut som innehåll. Alltså som elementen i listan. Här har vi ett exempel. Det finns en lista som innehåller två listor och talet fem. Alltså en lista med tre element. Det är därför längst upp har vi tre konstceller. Listan har tre element. Och första elementet är själv en liten lista med ett element. Andra elementet i stora listan är en lista som i sin tur har två element. Och sista elementet är en femma. Ett annat sätt att konstruera sådana här diagram för listor är att säga okej, vi börjar inifrån utåt. Vi ser vad finns i den här listan. Vi har en liten lista som har ett element, en tvåa, okej. Och sen har vi en annan lista som har två element, tre och fyra. Och sen har vi talet fem. När vi har etablerat den informationen, det enda vi behöver göra då är att sätta ihop konstceller som sätter ihop allting eller kopplar ihop allting för att skapa den lista som vi vill ha. Och det är de här blåa länkarna som pekar ut då innehållet i listan som har tre element. Så alltså, det spelar ingen roll var de här pekarna pekar till.
Det viktiga är att den där sekvensen längst upp har lika många element som listan och att det absolut senaste konstcellen har en kedderdel som är noll. Här har vi ett exempel där vi ser att det finns en lista som har tre element. Varje element är en konstcell som innehåller 3 som karddelen och 4 som kedderdelen. Nu är frågan om det är figuren till vänster eller figuren till höger som skapar den där listan. Om man skapar listan med hjälp av figuren till vänster eller höger och sen skriver ut i skim, då ser man att den kommer att se ut precis som den där listan som utgör rubriken för den här bilden. Men själva konstruktionsprocessen för det vänstra diagrammet skiljer sig från det högra diagrammet. På följande sätt. Att diagrammet till vänster har en konstcell som utpekas från 3 olika håll. Därför måste det ha ett namn för att vi ska kunna referera till den 3 gånger. Så vi väljer att kalla den för x. Och sen säger vi, all right, vi vill ha en lista som innehåller x, x, x. Och på det sättet ser vi till att alla 3 elementen på den listan är just den konstcellen. Däremot i figuren till höger måste skapas på annat sätt. Och där måste vi skapa en konstcell för varje förekomst av 3.4. Okej. Okay. Sedan spelar det ingen roll om vi har skapat den här konstruktionen med hjälp av alternativ vänster eller alternativet till höger. Det har ingen betydelse. När vi skriver ut det, då ser båda ut som det ni ser i rubriken i den här bilden. Okej. Okay. Jag hoppas att det här gör vissa punkter klarare. Lycka till!